Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går väl till statsrådet Ernkrans. Precis som Haddad tog upp innan så rapporterade SVT tisdags om att det är lätt att få tag på falska examensbevis. Främst från Syrien där cirka 60% av de falska bevisen kommer ifrån. Och problemet är ökande. Examensbevisen kan enkelt beställas genom kontakter som man når via nätet. Den man som SVT kom i kontakt med och som säljer examensbevisen säger i intervjun att bevisen är inte registrerade, men det spelar ingen roll, för i Sverige kollar de ändå inte upp registren. Är det så att andra västländer kollar upp utländska examensbevis om de är registrerade, men att Sverige inte gör det? Och varför i så fall? Och tänker regeringen göra någonting åt det här? Tack. Tack, statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack, fru talman. Jag känner en väldigt trygghet i att de ansvariga myndigheter som vi har faktiskt fångar upp detta problem och också hanterar det på ett klokt sätt. Skulle det vara så att det behövs vidtas ytterligare åtgärder så är det naturligtvis ingenting som regeringen är främmande för. Tack. Tack så mycket.